Här är då vår nya produkt, volleybollnät för pool eller multinät för pool. Och det är då tänkt att man antingen monterar den här i ett, på ett pooldäck, skruvar fast och sen fäst nätet i olika höjd beroende på hur lång man är eller hur djup poolen är. Och det går då också att antingen sätta den ovanpå ett trädäck eller ett stenläggning. Eller så fäller man helt enkelt ner foten. Då bara vänder man den. Och fäster den så här. Det kräver ju då naturligtvis lite verktyg och en del kompetens. Eller så får man ju hyra in detta. Ja, det var det.